Så där ja. Liten kort inspirationsföreläsning som vi kommer att hålla i idag på ungefär en, säg en 50-55 minuter. Lite kort, vissa förhållningsregler. Ni får gärna stänga av mikrofon och ifall det är så att ni har videon igång behöver ni inte. Ni har er egen video. Vi kommer ändå inte att se er. Utan tanken är helt enkelt att det är ju egentligen presentationsmaterialet som kommer synas. När det gäller frågor så kan ni ställa dessa i chatten och vi kommer försöka svara på dessa inom 48 timmar. Så att vi kommer inte att ta frågorna under själva föreläsningen ifall det är någon som har en specifik fråga eller problemställning. Utan det tar vi efteråt. Men ni är varmt välkomna att ställa dem i chatten under presentationens gång. Däremot så kommer svaren efteråt. Och sen är det så, stöter ni på tekniska problem, mejla gärna in till info@matvärmland.se. Bra. Tänkte kort gå igenom dagens agenda vi kommer prata om. Först och främst så ska vi presentera oss. Vilka är vi? Det är både vi och våra kollegor på Södra Tornet. Vi kommer gå igenom dagligvaruhandeln, förståelsen för den men också hur vi kan växa inom dagligvaruhandeln på ett bra strukturerat sätt. Och så kommer vi titta på ett par goda exempel och sen så summerar vi det. Det är ungefär vad vi kommer gå igenom idag. Och varför gör vi det här? Jo, syftet med det här projektet, för det här är ett större projekt som hela syftet med det här det är ju egentligen att givetvis få matproduktion och förädling i Värmland att växa. Så att en del av det här är ju inte givetvis stärka värmländsk matproduktion men också öka kontaktytorna mellan producent och förädlare. Det kanske är så att vi kan hitta producenter som tillverkar primärråvara med förädlare i nästa steg och att det finns samarbetsformer däremellan. Hitta nya användningsområden och produktområden för den produktionen som man själv bedriver. Det kanske är så att man sitter och producerar vissa produkter och kan applicera det inom ett annat användningsområde. Det handlar helt enkelt om att starta igång just den här produkt- och uppslagsidéer också. Och sen givetvis hur lanserar mina produkter på marknaden. En del av det här kommer också innefatta att vi får möjlighet att presentera men också marknadsföra värmländsk mat i rätt kanal också och mot konsument. Vi kommer titta också en del genom det här med konsumentbeteende. Och sist men inte minst, det vi alla brinner för det är ju också att skapa en ny värmländsk succé. Det är ju en fantastisk uppsjö av duktiga entreprenörer som bär upp hela den värmländska matindustrin. Och det finns så många fantastiska bra idéer och produkter när man bara tittar lite snabbt. Och vi tror faktiskt att det finns det här nästa stora livsmedelsproduktionen. Ja, varför inte ett nytt polarbröd eller ett nytt, vad heter det, Frödinge mejeri där. Så att vår förhoppning är att skapa någonting som kan fortleva vidare och skapa nya tillfällen, arbetstillfällen i Värmland. Den här inspirationsföreläsningen är en del av någonting som kommer att komma under våren. Det är faktiskt det här 12-stegsprogrammet som vi kommer att och bedriva tillsammans med Södra Tornet på uppdrag av regionen. Och det är 12 tillfällen där vi kommer att gå igenom lite olika delar som rör faktiskt den enskilda produktionen men också omvärlden, hur den fungerar och hur vi som producent och förädlare samverkar med den för att kunna givetvis växa och nå framgång. Lite kort om oss. Jag kan prata om mig själv lite och sen så kommer få Jonas, min kollega på Södra Tornet, ta sin del.
Ja, det är jag som är Noel Hayek och har jobbat med lansera produkter och varumärken inom livsmedelsbranschen i ungefär 20 års tid. Lanserat en hel del olika produkter inom samtliga kategorier. I dagsläget så samarbetar vi med alla tre stora livsmedelskedjor. Och det är så att vi jobbar strategiskt både med Coop och Axfood. ICA bedriver vi också en del samarbeten med. Men den stora styrkan hos oss, det är egentligen strategier och go-to-market möjligheten. Ja, Jonas, vill du säga några ord om det? Ja, det kan jag väl göra. Jag heter alltså Jonas Pertoft och arbetar som strategisk rådgivare på Södra Tornet kommunikationsbyrå. Och jag grundade företaget en gång i tiden och har varit med i många olika roller vad det gäller marknadskommunikation och träffar ofta företagare, ungefär som er, fast i många olika branscher. Jag jobbar inte bara med livsmedel utan alla möjliga företag. Så, det räcker väl så. Yes. Sådär. Bra. Kan vi gå vidare? Lite kort om vilka vi är på Brand Impact. Jag kommer prata om våran del, vad vi gör och jobbar med. Sen kommer Jonas också prata om sin del. Brand Impact är ett företag som har funnits sedan 2003. Jobbar med varumärkesstrategier, produktstrategier. Också har en del taktiska tjänster som till exempel produktdemonrationer. Vi är med i en koncern som heter Brand & Market och där finns ett annat företag som heter FMCG Partner och den hittar ni under fmcg.se och de jobbar med fältsälj, telesälj men också merchandising mot dagligvaruhandeln, så att fältsäljkår och ja, helt enkelt presentera produkterna för de enskilda livsmedelskedjan och butikerna. Och de här två bolagen samverkar väldigt mycket. Tjänstutbudet och vad vi jobbar med spänner sig allt från själva konsultsidan. Det här, hur går vi till marknaden? Hur presenterar jag mina produkter för ICA för att jag ska kunna komma in i samtliga 1300 ICA-butiker? Och ända bort till de här taktiska tjänsterna, det vill säga själva tjänsten i sig. Allt från hur jag presenterar den här produkten för butikerna, vilka säljare, hur ska vi göra detta och produktdemonstrationer. Och komma nära på konsumenten men även också att produkten kommer gå ur hyllan. Ja, Jonas, vill du ta din bit? Bra, några ord om Södra Tornet. Vi är alltså en kommunikationsbyrå. Och kommunikationsbyrå, tänker man, ja, men det är väl ungefär samma sak som en reklambyrå. Men jag skulle säga att nej, en reklambyrå jobbar ju med köpta kanaler, annonser och liknande. Det gör vi också. Men förutom köpta kanaler så jobbar vi också med interna kanaler som webbsidor, sociala medier och liknande. Och vi jobbar också med det vi kallar för förtjänade kanaler, det vill säga PR, att synas i media och andra återberättar. Och vi jobbar ju förstås med hela kedjan då, från analys till koncept och produktion och hela vägen fram till effekt. Och vi kommer tjata en del om det här med effekt, för att det är ju det som ändå ska åstadkomma. Här ser ni lite av vår personal då. Vi är 14 personer och av de här 14 så kommer ni mest träffa mig då, Jonas, och min kollega Thomas som arbetar som creative director. Han jobbar mycket med utformandet av varumärken, inte minst den visuella delen, och förpackningsdesign. Och det är ju extra viktigt, ska jag säga, vad det gäller livsmedel. Och här ser ni några av våra kunder som vi jobbar med. Och det jag skulle vilja säga här, det är att vi tar ofta stora företag som exempel och kända och lyckade företag som vi ibland jobbar med. Men vi jobbar ju också med mindre företag och
Ni som är enmansföretag och så, ska jag börja inte känna att ni behöver vara blyga inför oss? För att till exempel, jag har ju varit med och startat företag själv. Jag vet hur det är att jobba hårt och kämpa och försöka överhuvudtaget ta de första stapplande stegen. Så att jag hoppas att vi kommer kunna bidra till alla er, oavsett om ni är små och nystartade eller om ni är redan etablerade och har medvind i seglen. Jag tror jag nöjer mig där. Tack så mycket. Yes. Tack Jonas. Ja, lite kort om oss. Men jag vill gärna dyka in i det som vi brinner för och vi pratade också om. Och det är ju egentligen svensk dagligvaruhandel. Varför är det så viktigt att förstå butik? Tittar vi lite kort på data som den här branschen har. Det är en bransch som är väldigt stor, väldigt viktig i Sverige också. Det är ungefär 120 000 anställda, men samtidigt är det också en bransch med väldigt kort och väldigt låga marginaler. Tittar vi på bruttomarginalen så är det någonstans 2,3% som de har på sista raden. Det ställer också väldigt stora krav på oss som säljer in våra livsmedel till den här sektorn, för det innebär att om de har 2,3% i slutmarginal, det betyder det direkt att det kommer ställa lika tuffa krav på oss och att ha en lönsamhet som är ungefär i paritet. För ofta är det så att varuhandeln vill gärna också att sina leverantörer ska ha det som de själva tjänar. Och det är klart att då betyder det så här, antingen så kommer vi upp i volymer eller helt enkelt löser det på ett annat sätt också, det vill säga att man säljer till fler kanaler. Tittar vi på siffrorna, och det här är väldigt intressanta siffror, och de här kedjorna, det är sånt som vi alla känner till. Och anledningen till att vi visar den här, det är egentligen att om vi tittar på stapeln längst till vänster, så är den väldigt spännande tycker jag. För tittar vi och jämför ICA-stapeln med Axfood och Coop, så ser ni att ICA Maxi till exempel är nästan lika stora, bara de, som Axfood och Coop är. Och det här är väldigt intressant, för det innebär att vi har 84 butiker, vilket är alla Maxi-butiker i Sverige, som är nästan lika stora som Coops 857 butiker. Och då måste man tackla de här kedjorna på olika sätt givetvis. Men det också utgör en spännande möjlighet hur man använder det här i en förhandlingsposition eller när man närmar sig de här olika butikskedjorna. Tittar vi på nästa sida så är det här, den visar ju egentligen hur pass mycket varje svensk lägger, alltså den orangea stapeln visar hur mycket varje svensk lägger på livsmedelsinköp i procent av disponibel inkomst. Och sen så har vi resten av Europa som jämförelse. Och det här visar också att vi i Sverige är fortfarande, ses vi som en tillväxtmarknad för väldigt många livsmedelsproducenter och varumärkesägare ute i Europa. Det är också att det är vi som jobbar med svensk livsmedelsproduktion har en fantastisk möjlighet att kunna ta marknadsandelar ut i Europa också. Det här är en bild som brukar visa för att man ska kunna planera sin egen produktion och sin egen egentligen försäljning mot de här butikerna. Det är föga förvånande givetvis att julen är så pass stor som den är, men det visar på något sätt ändå att det finns ju andra högtider som sticker ut väldigt mycket. Ja, men tittar vi till exempel på Allhelgona, den ger ju en försäljningsökning på 105 i index. Men det är alltid julen givetvis som sticker ut. Och det är väldigt många av oss som till exempel i de här bråda tiderna har mycket att göra. Och hur använder man dem och parerar gentemot dagligvaruhandeln? Och till exempel när det kommer januari, februari, vad händer då
när man har upplevt den här 30-procentiga ökningen av försäljningen, hur gör man då för att kunna hålla ångan uppe och volymomsättning? Och där finns det några saker man kan göra. Så varför är det viktigt att förstå dagligvaruhandeln? Väldigt många av oss har varit i kontakt med de här butikerna. Kanske så har sålt in sig till en lokal butik. Man har kanske ett gäng butiker som man levererar till som direktproducent. Och det är jättebra. Just på lokal nivå funkar det jättebra. Men sen går man ut och ska besöka de här på huvudkontoret, så finns det en del saker man ska tänka på också. Och det är ju bland annat så har det skett väldigt stora förändringar. Tittar vi tillbaka historiskt sett så har vi, ja men vi behöver inte backa så långt som, vi kan backa tillbaka till 80- och 90-talet så såg det ut som den här delen, ja vi kan titta på, ska vi se, vi kan ta den. Så som ni ser, den här sidan representera hur det har varit. Det har varit väldigt klassiskt. Man har haft en integral som går uppifrån och ner. Där stora varumärken har varit dominerande. Och där kedjan helt enkelt har varit bara egentligen bara distributionskanaler. Och det här var väldigt bekvämt för de stora varumärkena. För de hade så pass attraktiva varumärken att kedjorna kunde inte vara utan dem. Och de satt på just förhandlingspositionen och makten att förhandla om priset. Så till exempel ett stort varumärke kunde gå in bara. Till exempel Arla. Hej, vi har de här priserna för i år. Förhandlingen var inte lika tuff som den är idag till exempel. Och det var väldigt enkelt att bedriva ett klassiskt kommunikations- och marknadsföringsarbete. Man gjorde det man gjorde. Man annonserade lite. Jobbade internt i butiken med att lyfta upp produkterna. Med en produktdemonstration. Och det räckte väldigt långt. Men senaste 15 åren så har det hänt väldigt mycket. Och det är ju att de här kedjorna har lärt sig att, men vänta nu, vi är väldigt, väldigt viktiga för de här. För de når inte sina konsumenter utan oss. Och de ville bryta de här stora varumärkenas makt. Så vad man gjorde istället, man började ta fram egna produkter under egna varumärken. Och beställde av de här stora varumärkena. Så de här varumärkena började få det lite tufft. För att de här kedjorna helt plötsligt förstod hur viktiga de var för just de här varumärkena. Så skiftet har ju gått från att man har starkt varumärke till att man bara blir en producent. Och den utmaningen måste man tackla på ett annat sätt. Bland annat måste man ut i butik och jobba aktivt med att bedriva ett aktivt kam- och försäljningsarbete. Så man har gått från väldigt mycket marknadsfokus där man drev på varumärke och kännedom kring hur de här produkterna är och används, till att man måste bedriva ett key account management-arbete mot kedjorna, det vill säga ICA, Coop, Axfood. Och även aktiva säljinsatser på fältet. Det har kanske inte undgått någon de här senaste skriverierna här, senaste 2 månaderna, kring hur de här kedjorna använder sin makt och dominans för att helt enkelt ta över både produkter, kopiera en väldigt annorlunda eller unik produkt, eller pressa helt enkelt en underleverantör till att ge produkter gratis eller till noll marginal. Tyvärr så ser det ut så där egentligen. Det är ju helt enkelt affärer. Det är en förhandlingsposition. Och det här är ju, de här exemplen handlar helt enkelt inte om att ICA har kört över en underleverantör, utan det är helt enkelt då, tyvärr att det har varit så att man har varit oförberedd när man åker upp och träffar en kedja. Det kan se väldigt enkelt ut. Man kontaktar en kedja, sen så åker man upp till huvudkontoret och träffar inköparna. Och så helt plötsligt säger de att vi är intresserade. Men då har man inte gjort ett förarbete och haft en struktur och en planering. Och det är då det blir den här typen av fall.
En annan anledning till att förstå varför vi behöver ha den här kunskapen om just hur den här kanalen funkar med dagligvaruhandeln, så är det också att behoven och köpen ser annorlunda ut i olika delar av detaljhandeln. Jag har tagit här 3 stycken olika produkter. Jag har tagit teknik, jag har tagit livsmedel som är orange, och så har jag tagit bilar. Det här visar när sker behovet hos konsumenten och, när, och ända bort till köpet. Om jag ska till exempel gå ut och köpa en mobiltelefon eller en bil, så uppstår behovet ungefär 1 år till 6 månader innan. Det är då jag säger till mig själv, jag ska ut faktiskt och köpa en bil. Men sen märker vi också, tills bilen kommer så händer det inte så mycket egentligen. För man är redan klar. Jag har gått och köpt en bil, jag har beställt den och jag väntar på leverans. Och då kan det gå ungefär, säg några månader, men då finns det inget behov egentligen. Så en biltillverkare, till exempel en mobiltillverkare, behöver inte satsa så mycket i butik på marknadsföring, utan de använder andra kanaler där de möter konsumenten mycket tidigare skede. Däremot för oss som jobbar med livsmedel så ser det lite annorlunda ut. Behovet uppstår bara några timmar innan. Och som mest kan ni påverka direkt i hyllan. Så här ni ser, strax innan, det är då, där och då, i hyllan, som ni kan påverka konsumenten mest. Det är där man kan säga så här, ja, jag tar faktiskt den här glassen istället för den här andra glassen. Men jag vet att jag kommer köpa glass. Sen vilken sort det är, det bestämmer jag i butik. Och ni kanske har hört det här med att 8 av 10 köpbeslut fattas i butik. Och det stämmer. För konsumenten, precis som jag sa, vet att de ska ha glass, men de vet inte vilken sort. Och det är där ni kan påverka med olika sätt och verktyg konsumenten att köpa just eran produkt. Så det spelar ingen roll om man är stor eller liten, då har alla samma förutsättningar. Så att ett litet bolag kan faktiskt slåss mot ett stort bolag, eftersom det blir lika på hyllan. Båda har samma förutsättningar att faktiskt väljas av konsumenten. Vi har ju sett att vi har fått fragmenterade kanaler, speciellt under det här året med corona. Det har gjort också att väldigt många har börjat vända sig till digitala kanaler, till e-handel. Förut kanske man kunde få en del av sin försäljning via gårdsförsäljning eller via att man ställer sig på olika marknader. Den möjligheten har blivit lite sämre i år. Och då är det många som har börjat antingen sätta upp en egen e-handel eller också vänt sig till de här olika digitala aktörerna. De flesta livsmedelshandlare har en sån. Allt från mat.se till Mathem, Coop och så vidare. Det finns väldigt många exempel där ute. Men det gör också att vi måste förstå de här olika kedjorna. De har varsin utmaning. Och man ska jobba mot de olika delarna på olika sätt. Vi har som vi alla känner till senaste tiden, och speciellt vi som jobbar med närodlat och närproducerat, sett ett ökat intresse. Det är fantastiskt kul. Och det här är det bästa som kan hända för svensk livsmedelsproduktion, men även också för Värmland som matregion. Och det är att konsumenterna intresserar sig mer för närproducerat och just det här. Vad är det här för företag bakom produkten? Det öppnar ju nya möjligheter att kunna dels ta in produkter som kanske egentligen inte helt självklara för några år sedan in i de här kanalerna, men också även att ta lite mer betalt eftersom konsumenten värderar närproducerat lite högre än annars. Sen har vi en väldigt stor omvälvande omvärld med en globalisering där produktion flyttar väldigt snabbt. Det är billigare leveranser numera. Det är väldigt låga tullar på allt man tar in. Så att det är väldigt billigt, väldigt enkelt
att producera på annan plats och importera det till nästa land och sälja det. Inget fel med det, så funkar världen. Det är en globaliserad värld trots allt som vi lever i. Här handlar det helt enkelt om att ha kunskapen och möjligheten att kunna mota och även använda det till sin fördel. Hur kan jag använda det här så att jag blir vinnare i just det här slaget om konsumenterna i butik? Den här sliden brukar jag visa för att också förstå att den här kanalen håller på att förändras med butiker. Det som är intressant här, för varje graf visar ju olika saker. Den här visar 1995. Hur såg det ut? Den totala matutgiften som vi lägger varje år. Eller förlåt, ja, 95 varje år precis. Och vi ser här att på mindre än 20 år så har den dubblat sig. Vi märker också att det finns en tydlig trend mot att restaurangbesöken ökar. Och det här är också, det här är aktat, viktat inflationen. Det betyder två saker. Ett, vi har fått helt andra matvanor. Vi äter mer ute, men också att vi betalar lite mer för maten. Vi är beredda att lägga en extra krona på någonting som är gott. Så vi uppskattar mer förädlade produkter som har ett annat syfte än bara att vara ett livsmedel. Man kanske har en ekologisk profil eller närproducerat eller helt enkelt någonting som gör gott. Det kan vara till exempel att det är fair trade. Och det här är väldigt spännande, för vi tror här om några år att de här utgifterna kommer öka ännu mer. Det vill säga att konsumtionsmönstret skiftar, vi köper mindre prylar. Vi köper mer mat och upplevelser. Ja, genomslag. I en genomsnittlig ICA-Maxi-butik så finns det i runda slängar ungefär 30 000 artiklar som finns på hyllan. Och av dessa så är det ungefär 147. Så många konsumerar du i genomsnitt. Det här är den typiska svenska konsumenten som köper de här grejerna, och under en och samma shoppingrunda så köper du ungefär 30-50 artiklar. Så du har ett köpbeteende som är ungefär 147 produkter, men under en vanlig genomsnittlig köprunda, om du veckohandlar till exempel på en ICA Maxi eller en Stora Coop, så handlar det ungefär 30-50 produkter. Ja, vi som ser det här tänker väl, men herregud, om jag har en produkt av 30 000, hur kommer konsumenten hitta mig och hitta mina produkter? Men det här är precis det som gör att det blir så svårt. Så att det gäller också att ha den kunskapen och erfarenheten. Hur driver jag så att mitt varumärke syns på hyllan, så att konsumenten väljer mina produkter och köper det? Om jag till exempel har en livsmedelsproduktion som är väldigt närodlad, väldigt liten, småskalig. Hur gör jag för att vara attraktiv för de här kedjorna? Vad är det som gör att de kommer välja min produkt? Men först och främst att det måste finnas en konsument i botten som vill köpa och hitta min produkt. Vi har ju berört förhandlingsposition lite. Jag tänker beröra den vidare. För jag tror att det här är en väldigt viktig del. Väldigt många av oss är väldigt duktiga på produktion, är fantastiskt duktiga på just förädling av våra råvaror och producera dem. Sen finns den andra delen, och det är att förhandla helt enkelt om volymer och procent. Det man ska alltid ha i bakhuvudet är ju egentligen att ha ett attraktivt varumärke. Har jag någonting som de här kedjorna vill ha, så har det alltid ett värde i deras ögon. Det ska jag inte bortse ifrån. Ibland kan man sitta mitt emot dem och inköparna kan säga så här: ja, men jag har 200 som står på kö och vill också ha den här listningen som du kommer få av mig i våra butiker, take it or leave it. Så ska man alltid tänka på, har jag de här förutsättningarna? Det finns grundförutsättningar som gör att jag är mer attraktiv än de här 199 andra som står och vänta på sin kö.
Är våra produkter någonting som tillför? Är det någon innovation? Är det något nytt? Har jag en produkt som ingen annan har? Ja, då är jag unik i så fall. Och jag, då har jag en starkare förhandlingsposition. Julmusten brukar jag ta. Det är en av mina absolut favoriter. Förutom att jag gillar att dricka det till jul så är det så också att det här är en fantastisk produkt. Och det bolaget som står bakom den här produkten, det är ett litet familjebolag som finns i Örebro som heter Roberts AB. Det har ägts av samma familj sedan över 100 år tillbaka. Och det roliga i det här det är att de har producerat sedan 100 år tillbaka, så står de för nästan all julmust i hela Sverige. Varenda bryggeri, Carlsberg, Spendrups, Coca-Cola också, köper essensen till julmust från just Roberts AB i Örebro. Och de har varit så pass fantastiskt duktiga på att behålla greppet om det här. Att så fort någon bryggeri kommer och sätter press på dem, eller en kedja kommer och sätter press på dem att nu måste ni släppa receptet, så har de faktiskt kunnat parera det här på ett väldigt skickligt sätt. Så att det här visar också att ett litet, litet bolag kan faktiskt hålla grepp om en hel Sverige-marknad i över 100 år. Det kanske är så att ni sitter i en position där ni har faktiskt en växande marknad. Och har man en marknad som växer så betyder det automatiskt att de produkterna är eftertraktade av konsumenten. Och då kommer givetvis de här Coop och Ica att säga ja, vi vill gärna ha din produkt eftersom det här är en väldigt stor växande sektor och våra konsumenter kan inte få nog av den typen av produkter. Givetvis ska det också finnas. Och då gäller det att ha det med sig också när man går in i det rummet och ska förhandla. Och sist men inte minst också att kedjan och de här butikerna ser en som en stödjande partner. Att man är med och hjälper dem att driva affären men också driva en kategori. Och att driva ett kategoriarbete kanske på olika sätt. Och det är den expertisen som vi själva besitter. Det vill säga, hur får vi ihop en total på allt det här? Så att ni kommer ut vinnande ur en sån förhandling. Vi har pratat om förhandlingsposition. Nu ska jag prata om förhandlingsstrategi. Hur går man steg för steg? Det finns en komplicerad process när man åker in och ska få till hur man bygger upp ett varumärke. För det är precis det handlar om. Har man en strategi, har man en plan, vet man exakt vad man ska göra, vilka steg ska man gå tillväga, så kan man komma ut med väldigt, väldigt bra utfall. Det finns fantastiska framgångar som vi har skapat genom att ha en viss given process. Och det är den kunskapen som vi besitter när vi jobbar med den här biten. Ja, jag tänkte Jonas, jag lämnar över till dig och pratar om kommunikation. Tack så mycket. Då tänkte jag prata om mina tre favoriter inom marknadskommunikation. Tre tips som jag hoppas att ni kan ha nytta av, kanske redan imorgon. Det första tipset, det handlar lite grann om samma sak som Noel pratade om tidigare. Han sa, som ni kanske minns, att 8 av 10 var görs inne i butiken. Men tänker att er kund skulle välja er produkt innan de kommer till butiken. Det kan vara en digital butik eller fysisk butik. Det där tycker jag är en intressant sak. Jag skriver upp den. Varför är det här så viktigt då? Jo, om ni tänker er det vi ska jobba med under våren här med marknadskommunikation, så är det mycket det här att välja er produkt, vara eller till och med välja er butik, om det är en butik ni har, innan man kommer till butiken. Det kan vara svårt att välja en butik innan man kommer till butiken, det förstår jag också. Men det jag menar är att det kan vara till exempel så här att om jag på morgonen planerar vad jag ska göra under dagen, då ska jag vilja komma till er ställe, er restaurang, er butik på landet kanske där. Och har gjort mitt val tidigare. Eller om det handlar om att köpa en produkt, så ska jag vilja ha den här produkten.
Det är någonting som jag värdesätter väldigt högt. Och kan jag få det här att funka så är det självklart bra. Men ni kan ju också ha det här som ett mantra när ni utformar er marknadskommunikation. Det kan vara att ni imorgon ska kanske köpa en annons eller vara med i ett annonsblad eller göra något inlägg på sociala medier. Tänk då efter om den här insatsen hjälper er kunder att välja er innan de kommer till butiken. Eller säg att ni ska skriva en text på Facebook eller Instagram. Välja en bild på Instagram kanske. Samma sak. Tänk då det här. Välja er innan de kommer till butiken. Om ni gör det så är jag ganska säker på att resultatet kommer bli bättre. Ni kommer skriva bättre texter. Ni kommer fatta bättre beslut. Och det här är också en sån central fråga. När man ibland pratar om varumärkeskommunikation. Alltså att höja status på ett varumärke. Och utbudsreklam. Alltså att köp den här endast 99,90. Den avvägningen kommer också bli bättre om ni har det här mantrat i ert huvud. Vi går till tips nummer 2. Tips nummer 2 är närbesläktat. Det handlar om att övertyga en annan person. Och övertygat kan man göra vad det gäller att välja en produkt, men det handlar också om till exempel att ni ska presentera en affärsidé. Ni kanske ska övertyga en återförsäljare om att ta er an er produkt. Och det här med övertyga, det är någonting som jag jobbar med och jag föreläser ibland. Och hela Södra Tornet hjälper våra kunder att övertyga deras kunder, kundernas kunder. Men internt, när jag pratar med mina kollegor så är det inte så att jag använder de här metoderna av kollegorna. Det skulle kännas väldigt manipulativt. Och jag tänkte illustrera det här med en liten berättelse från våren 2006. Då hade jag, som jag tycker, en fantastisk idé. Vi ska ta hela byrån på studieresa till New York. Jättebra. Och som vanligt då så stormar jag in på ett ledningsmöte och säger att hörni, jag har en jättebra idé. Vi drar till New York hela gänget i höst. Och sen så börjar jag berätta om fördelarna. F som är fördel. Jag berättar om det här kommer bli jättekul. Det kommer bli så roligt. Fördel nummer 2. Det handlar om att kunderna kommer älska oss efter det här. Tänk, en byrå som åker till New York, de måste ju vara bättre än en byrå som åker till Tomelilla, eller hur? Och jag bara öste på mig fördelar. Men tänk vilken stämning. Och folk kommer vilja söka jobb hos oss. Och jag tar också den här saker som att jag hade räknat ganska noga på det. Jag visste exakt vad det kostar och sånt. Så det här kan kosta en del pengar, 200 000. Men tänk, hon har en konkurrent här som har 2000 kronor mer i lön än vad vi har. Vi kanske har lite lägre lön, men vi är en byrå som åker på studieresa i New York. Vilken byrå vill man jobba på? Södra Tornet. Så det här kommer vi i princip tjäna pengar på. Och sen när jag öst ur alla mina fördelar, då var det dags för mina kollegor att svara. Och då med artiga trevliga så, åh vad roligt, vilken bra idé Jonas, jättekul. Så. Men sen börjar deras hjärnor snurra och de ska säga någonting. De sitter inte bara tysta. Och de kan knappast bara upprepa mina fördelar. Det skulle låta lite fånigt. Så vad säger de då? Jo, men det här kostnaderna, vad sa du? 200 000, det är ju ganska mycket pengar. Eller hur? En nackdel. En som är nackdel. Och så att kunderna kommer älska, ja, kanske de gör, men det kommer också finnas några kunder som tycker lite slösaktigt, eller hur? Men går så mycket vinst så kan det dra iväg till New York på det här viset. Och sen Jonas sa det här med New York. Ja, det lät ju kul, det håller jag helt med om, men när ska vi åka då? På året hade jag tänkt dig.
Vi kan inte åka på sommar, vi har fått semester, vi kan inte åka på vintern, ingen som jobbar i på vintern. Så det blir kanske vår, maj, slutet på augusti, september, någonting sånt. Men det är då vi har som mest att göra. Ja, det är sant. Och ni hör ju hur jag liksom sjönk ner, längre ner och längre ner i fåtöljen. Jag hade ju liksom tappat kontrollen över det här samtalet. Jag hade 4 personer som satt och liksom sporrade varandra i att hitta nackdelar. Och jag då, som hade nämnt alla fördelar, jag var i minoritet. Det var inte särskilt bra. Sen spiken i kistan, ska jag säga. Det var ju när min kollega Hasse, som dessutom är ekonomichef. Han sa, du, jag har inte flugit på 10 år. Jag är flygrädd, så jag kommer tyvärr inte kunna hänga med. Så att, det är kul i det. Så att det blev ingenting med den här resan. Vi åkte faktiskt till Åland den hösten. Och Åland, ska jag säga, det är jättetrevligt, mysigt. Inget fel på Åland, verkligen. Det gick ett par år. Det här var väl 2008-2009, vintern. Så tänkte jag att nu ska jag testa mina metoder på mina kollegor. Bara se om det funkar. Så precis samma människor. Samma ledningsmöte, jag gick in, men med lite annan metod. Alltså, ni vet det här med studieresa, konferens, det börjar bli dags. Till hösten, tänker jag, borde passa bra. Och förut har vi pratat om Åland, vi har pratat om Berlin, London, New York har vi pratat om, Tokyo till och med. Och ni ser redan där har jag redan börjat. Arbetar lite grann när jag har satt referenspunkter Åland, Tokyo. Nu framstår ju New York som, ja, faktiskt helt rimligt. Och sen har jag också med min mik och mina uttryck sagt Berlin och Tokyo. Eller nej, alltså New York. Så att man kan värdesätta, kunna sätta olika värden på olika platser. Och sen fortsätter jag förstås och säger att det kommer att kosta en hel del pengar. Kan kosta 200 000. Upp till 200 000, så mycket kanske det blir. Och ska man göra den här resan så ska man förstås göra den någon gång i maj eller kanske hösten. Då har vi mycket att göra, så det måste man vara med rätten om. Och sen så ska vi också tänka på det här, vad kunderna tänker. Men det finns ju en del som kan tycka att det kanske är slösaktigt. Och lägga pengar på en studieresa och annat som tycker att det är helt rätt. Men vad säger ni? Vad tycker ni? Och då kommer vi till den här situationen att jag har sagt alla nackdelarna här. Och mina kollegor kan inte upprepa nackdelarna, då skulle de framstå som lite dumma. Om de sitter tysta utan vad man säger så har jag åt det. Jag tänker, men det är ju bra kul också. Åka till New York till exempel, det blir jättehäftigt. Och sen du sa det här du sa med att kunderna kan klaga i gymnasiet, det tror jag inte på. Men vad man som sa. Jag menar, visst, det kanske finns någon, men de allra flesta kunder kommer ju tycka att det är jättehäftigt att säga att vi ska åka till det. New York, som du Johan sa. Det vore ju super, kommer bli imponerad. Tänk, det här är en riktig byrå som åker till New York, inte någon sån här som åker till Flen. Och sen så fortsätter de bara fylla på med fördel efter fördel. Och jag kan sitta där och bara lyssna och humma. Bra sagt där. Och sen hade jag ju min lilla lista med fördelar i huvudet. Så när de missade en av fördelarna, då kunde jag säga så här. Typ att det var någon klok person som förut sa i stil med att om vi hade en konkurrent som hade 2000 kronor mer i lön och vi hade lite lägre lön och vi åkte till New York, då ska man ändå välja oss. Var inte det du, Johan, som sa det? Johan, han säger, ja, kanske det var. Ja, det är sant. Alltså, det skriver man 2000 gånger 12, 24 000. Det är nästan lönsamt det här. Och skulle dessutom få en ny kund, tack vare att vi får uppmärksamhet och sådär. Ja, men då har vi ju, då har vi betalt. Så det här blir som ett självspelande piano. Så att, nu har jag en majoritet med 4 personer som sitter och bara peppa varandra och argumentera och formulera fördelar
för mig med sina ord. Det är de som äger idén. Johan, jag tror bara att han fortfarande denna dag anser att det är hans idé att åka till New York. Han kommer bli sur om man hör det här inspelningen sen. Och ni förstår att jag kan bara lyfta fram och korrigera fakta och styra dem på ett lite osynligt sätt. Och ska ni sedan översätta det här sättet att tänka till er verksamhet, så tror jag att det är fullt möjligt. Kolla hur ni presenterar ert företag och era produkter. Ofta, jag säger inte att ni gör det, men många, de flesta, de älskar det de gör. De älskar sin verksamhet. Så att det blir lätt det här man pratar om. Men det jag skulle vilja uppmana er till, det är att börja övertyga folk istället för att räkna upp fördelar. Nummer tre, jag sitter här med lilla listan. Nummer tre handlar om skillnad mellan text och budskap. I skolan fick ni sagt lära er att text, det är ungefär samma sak med budskap. Säga någonting tydligt, stava rätt och hålla grammatik, ja, men då fattar väl folk, eller hur? Så var det i alla fall när jag gick i skolan. Jag skulle säga att i marknadskommunikation så stämmer inte det här. Ibland kan det stämma, men oftast så är det betydligt mer komplicerat. Tänk er, du behöver inte vara tillsyn, så säg en restaurang då. En restaurang som säljer luncher, lunchrestaurang på i centrala Karlstad till exempel. De gör en marknadsundersökning och tar reda på vad är viktigt för våra kunder. Då kommer de säkert få svara att ja, men god mat, självklart. Billigt är viktigt för luncher. Och att det finns plats, särskilt i coronatiden, man vill inte trängas, eller hur? Och sen så nummer fyra, det kanske är att det är renligt. Kocken ska tvätta händerna varje dag. Viktigt. Mm. Tänker det här lunchrestaurangägaren. Bra! Då köper jag in en sån här med ett gatupratare, en sån här som man sätter framför entrén. Och så skriver jag då, stora penna. God mat, nej jag skriver jättegod mat. Lite extra, jättegod mat. Jättebilligt. Det är bra. Det älskar kunder. Och sen så jättemycket plats. Det är massan tomt här på dagarna. Och sen kocken tvättar händerna flera gånger varje dag. Perfekt. Här kan ju låta lite töntigt och löjeväckande. Men faktum är att det är lätt att skratta åt andra och andra branscher. Men tittar man på den egna branschen och kanske hur man själv gör, så kan man gå i den här fällan. Och när jag brukar prata för gymnasieelever, då brukar jag illustrera på det här viset. Tänk er en kille. Den här killen är intresserad av en tjej. Det är ganska vanligt. Och han gör sin lilla marknadsundersökning. Han tänker, ja, men vad är tjejer intresserade av? Ja, men de vill ha en kille som är trevlig och förstående och lyssnande. Och sen får han väldigt gärna vara snygg, rik, charmig, rolig. Bra, tänker killen. Perfekt, då vet jag vad jag ska säga. Gärna tjejer. Jag är trevlig, snygg, rik, kul och skärmig. Härligt. Vad tänker hon?
Alltså vilket ent, alltså han är psyko, han är idiot, han är helt ute och cyklar. Otroligt otrevligt dessutom. Det här är texten, det här är budskapet. En viss skillnad, ganska stor skillnad, eller hur? Och ändå så gör folk det här misstaget i marknadskommunikation. I verkliga livet så här, så är det väldigt få som gör på det här viset. Men i annonser, slår ni upp en dagstidning och läser annonserna, särskilt små annonser, kommer ni se folk göra det här misstaget om och om igen. Så vad ska han säga där? Att hon ska tänka. Trevligt, charmig, rolig och så vidare. Och det är det här som är nyckeln till marknadskommunikation. Kan ni det här, då kan ni också sälja. Ni kan kommunicera på ett övertygande sätt. Och ni kan få saker att hända. Han kanske ska säga snygga skor. Och då tänker hon, men det där var en trevlig kille som har god smak dessutom. Han kanske inte är så snygg, men han är lite typ så där fulsnygg, vet ni. Rikt vet jag inte, men med så god smak så kommer han att lyckas där också. Och vad som händer här nu är att de börjar bygga en relation. Och det är då han får chansen att inte bara säga saker utan visa att han är rolig, charmig, trevlig, förstående och så vidare. Och det är då det börjar hända saker här. Och det är precis den här missen. Om ni kan undvika den här fallgropen och istället utnyttja de här möjligheterna som bra marknadskommunikation kan innebära. Det är då ni får långvariga kundrelationer och det börjar hända saker med er verksamhet. Jag tror jag nöjer mig där. Så hoppas jag att ni vill höra mer och få mer praktiska tips under våren här. Tack så mycket. Då växlar jag tillbaka till Noel. Och tänkte jag prata om tillväxt och hur man går tillväga. Och det här, jag tycker att den här just citatet av Benjamin Franklin sammanfattar väldigt mycket det som utmärker egentligen den här branschen. Och det är ju egentligen att det enda vi kan vara faktiskt säkra på, det är ju att det kommer fortsätta att förändras. Så det kommer alltid hända, nya produkter kommer komma, det är alltid någon ny konkurrent eller nya livsmedel som kommer att hända. Oj, jaha, har nu min produkt försvunnit och vad är det som händer i butik och varför slutar konsumenterna handla från mig? Och, ja, de frågorna kommer vara eviga och det här handlar helt enkelt om vad är det för hjälp och metod och verktyg som vi har till förfogande för att kunna vad ska man säga, parera alla de här förändringarna. Det finns givetvis vissa kritiska delar i en verksamhet som måste alltid finnas på plats. Som till exempel produktion enligt de krav som kedjorna ställer, till exempel att det ska vara Kiva-certifierat, att man ska ha IP-grundlivsmedelscertifiering och så vidare. Man kanske är med i det här Valido databasen om att ha kanske ett GTIN-nummer och annat. Det finns väldigt mycket av hygienfaktorer som måste finnas på plats, men också att man har distributionsflöde. Och också, hur når min produkt de här butikerna? Kan jag göra det på ett kostnadseffektivt sätt? Vad händer om en butik beställer bara en kartong och jag måste leverera den? Där fraktkostnaden är högre än själva produktens värde. Sen är givetvis ett tydligt varumärke och marknadsinsatser. Det är lite grann det som Jonas berörde också. Produktfördelar. Varför ska min produkt finnas och vad är det som gör att den motiverar sin plats på hyllan? Och sen sist men inte minst, givetvis en konsument som vill köpa produkten. Har jag en produkt som är attraktiv i konsumentens ögon? Och då kan man tänka så här, ja men jättebra nog, betyder det om jag prickar in de här fem punkterna, betyder det att jag är en vinnare? Jo,
men då behöver du också 50 andra mätpunkter som måste uppfyllas innan man når det här att man har en framgång och en tillväxt på plats. Och men givetvis sist men inte minst just den här viktiga frågan, varför finns min produkt? Den ska man alltid ställa sig. Och ibland kan man vara hemmablind, absolut, ta hjälp av andra externa eller ta hjälp av någon annan som inte alls jobbar med livsmedelsproduktion eller förädling. Och det är ju bara att ställa frågan, tycker du att jag har en bra produkt? Och få höra helt enkelt om det är någonting som någon vill köpa. Jag brukar ta upp vissa exempel när jag föreläser. Det här är ett exempel som just anspelar på det här, varför min produkt finns på hyllan. Några av er har säkert hört talas om Olympus. Det är faktiskt ett av världens största mejerier. Det är faktiskt till och med världens största producent av fetaost. Och det är ett av Greklands, eller det är faktiskt Greklands största mejeri. Man kan väl säga så här, det är Olympus, en grekisk Arla. De kom till oss för några år sedan och sen så sa de så här: vi vill att ni lanserar vår fetaost i Sverige. Vi vill bli störst på fetaost i Sverige eftersom Sverige är en stor marknad. Jag tror vi är nummer 2 eller 3 i världen på att äta feta. Och då var min första fråga, jättehärligt, jättetrevligt att ni vill gärna sälja er produkt, men då kommer nästa fråga från min sida och det är ju så här: vad är det som är unikt med er produkt? Vad är det som är särskiljer just att era produkter är mycket bättre eller har en fördel mot andra produkter som finns på marknaden? Och det är klart att då tog jag fram bara de här exemplen för dem och då sa jag så här: jag har nummer 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Allihopa producerar en likvärdig produkt som ni. Vad är, och de är redan etablerade. Vad är det som gör att just era produkter ska finnas på hyllan? Ja, men våran är mycket bättre och den är välkänd. Ja, jättebra. Men inte för svensk konsument. Svensk konsument känner till de här 6 stycken som vi ser här på bild. Men de känner inte till just eran produkt. Så antingen så börjar man som en lågprisaktör. Och det vill de inte, för att deras varumärke, ett kvalitetsvarumärke, och deras produkt är en primprodukt. Så att det är också det att bara för att man har en bra produkt, vad är det som gör att jag måste vara inne i butiken? För att även om jag går in i butiken och presenterar min produkt, kommer inköpsansvarig i butik och säger så här: ja, men jättefint, men jag har redan 6 stycken som är likvärdiga som du. Vad kan du erbjuda mig som de här inte kan erbjuda? Ett bra exempel. Ett annat bra exempel, och det här tar jag faktiskt inte för att de inte har en plats, utan det är faktiskt för att de har fel plats. Och jag kommer att förklara varför. Barilla, som är också en av våra kunder som vi jobbar med. Ni ska veta så här också, att bakgrunden till det är att Barilla, de har de absolut bästa experterna i branschen. De har de absolut mest duktiga personerna som finns där ute och de har kompetens på kontoret. Så att när de lanserar en produkt så vet de vad de gör. De här människorna vet verkligen exakt vad de ska göra. Nu var det så att Barilla vände sig till en annan byrå, alltså inte oss, och frågade helt enkelt: hur ska vi sälja den här produkten? Och då hade den byrån sagt: givetvis ska ni ställa den i bredvid er vanliga befintliga pasta. Så ni har en torr pasta i hyllan och då ska ni placera den här produkten bredvid den. Nu är det så att det här är en produkt som innehåller inga kemikalier, inga konserveringsmedel, utan det här är färdig pasta som går att äta precis som den är. Den behöver ingen kyla eller så. Produkten i sig är fantastiskt bra. Men vad som hände istället, det är att när Barilla la den på den vanliga kolonialhyllan, alltså det vill säga där det är torra varor, så hände ingenting. Produkten floppade. Och sen så ringde de oss och frågade enligt: vad kan vi göra för att få snurr på den här produkten? Tror ni att det är produktdemonstrationer, att folk inte smakar på den? Och då sa vi: nej, det är inte det handlar om. Problemet här var faktiskt en enda sak, och det var köpbeteendet. Det de inte riktigt hade koll på, det är egentligen att den här typen av produkt
köps på ett annat sätt. Om jag besöker till exempel veckohandlar på en Stora Coop eller en Willys eller en ICA Maxi, så vill jag inte köpa den här produkten och ha den hemma i skafferiet, utan det här, det är en färdigrätt. Och då konsumtionsbeteendet, om man tittar hur jag som konsument konsumerar en färdigrätt, då går jag in faktiskt till färdiga mackor, färdiga sallader och färdiga rätter. Det är den disken den ska finnas i. Så i det här fallet så floppade produkten bara på grund av en enda sak. Det är att man placerar den fel. Och oftast är det precis som i alla andra branscher och kategorier. Det är att när man inte får in produkten och den floppar, så får man kanske inte fler chanser. Så att ytterligare ett exempel, och här är det faktiskt ett bolag som har koll på hur man gör saker, att hur man ska inte göra det. Lite framgångsfaktorer. Jag kommer inte att gå in något bredare på framgångsfaktorerna, utan jag kommer ta faktiskt upp ett par goda exempel och sen så tänkte jag avrunda också. Ett av mina favoritexempel, det är Frödinge Mejeri. Ni som känner till historien, så handlar det helt enkelt om att för en herrans massa år sedan så var det 5 stycken landsortsmejerier som helt enkelt befann sig i en situation där det inte längre gick att sälja deras mjölk och deras produkter, eftersom de fick större konkurrenter och de här stora multinationella mejerierna började dyka upp. Och då satte de sig en sen kväll och sa så här helt enkelt: vad ska vi göra? Ja, då var det någon som kläckte idén att ja, men vi börjar sälja ostkaka under varumärket Frödinge. Och givetvis var det någon som skrattade och tyckte, ja men vänta nu, vi är primärproducenter som producerar mjölk och levererar mjölk till regionen. Varför ska vi börja producera ostkaka? Och dessutom ostkaka, för ni som känner till ostkakan, så är det en produkt som bara fanns förut lokalt på den tiden, vi pratar 1950-tal. Fanns lokalt i Småland och åts väldigt lokalt. Frödinge lyckades faktiskt. De lyckades lära svenska folket att äta ostkaka som en lokal delikatess. Och det här är ett företag som sätter 3,2 miljarder idag. Har 160 arbetstillfällen på plats och är faktiskt ortens största arbetsgivare i alla kategorier. Fantastiskt roligt stycke svensk industrihistoria, men också en inspiration för oss allihopa som jobbar med livsmedel, att ja, det går faktiskt att tänka nytt. För det här var ett djärvt beslut. Att som primärproducent sitta där och känna, men jag producerar mjölk. Vad ska jag göra om jag ska producera ostkaka? Finns det de volymer ens överhuvudtaget? Jo, 3,2 miljarder kronor finns det i botten. För en liten nischad produkt som en lokal ostkaka i Småland. Så ja, det går faktiskt att förändra sig. Det går att lansera sin egen produkt och bli stor på det om det görs på rätt sätt. Men sen handlar det också om djärva beslut, att förändra någonting till något annat. Men då är det många som säger, ja men det är jättebra Noel, det här var på 50-talet, idag är det en annorlunda värld, det är en globaliserad värld, det är väldigt tuffare och det är jättesvårt att nå igenom. Och det har jag ju sagt, det är 30 000 produkter i en butik. Ja, det här är ett annat exempel och det är ett företag som heter Enjoy. Ni har ju säkert sett deras produkter, några av er säkert använder dem också. Och han började från noll egentligen, med faktiskt bokstavligen 2 tomma händer och byggde upp ett företag som sätter idag 350 miljoner. Så ja, det går att göra saker och ting med väldigt små enkla medel om man har rätt partner och rätt typ av hjälp. Det här är också ytterligare en kund som vi har jobbat med och jobbar med idag. En liten summering från vår sida. Jag hade inte så mycket annat att ta upp egentligen när det gäller framgångsfaktorer. Men jag tänker jag sparar det till senare, för vi har ett 12-stegsprogram under våren. Lite summerat. Det här 12-stegsprogrammet som vi kommer starta under våren är precis det här handlar om. Att få alla oss, vi som jobbar med livsmedelsproduktion och förädling, att växa och ta till oss kunskap. Det kommer att pågå under mellan vecka 6 och vecka 17. Vi kommer försöka avsluta med produktdemonstration och andra insatser beroende på väder och vind och just hur den här coronasituationen kommer att utveckla sig.
så har vi planer på lite olika insatser för att helt enkelt få ut de här produkterna och de deltagare som vi har i vårt program så att de syns och märks. Vårt mål givetvis är att så många som möjligt Så här ser det ut lite kortfattat vad vi kommer gå igenom. Inspirationsträffen är just det här som vi pratar om nu idag. Sen har vi kommer prata lite om bolag, affär, visioner, vad är det som motiverar. Men också titta på produkt, konkurrens, strategier i olika tappningar. Men också prata om varumärke, och det är väldigt mycket Jonas och Södra Tornets delar och paketering. Men även titta på produktion, butiksbearbetning, just de här svåra delarna. Hur säljer jag till butik, men hur säljer jag också till konsument? För det är två delar av det. Bara för att man är duktig och får en butik att köpa någonting, så är det inte som att slå på en knapp och så händer det någonting. Det gör inte det. Utan det är då det själva tuffa arbetet börjar. Det är att få konsumenten också köpa den. Och så sist men inte minst, och avsluta med en uppsamlingsträff, förhoppningsvis fysiskt. Bör tillägga också att delar av det här kan komma och ske fysiskt också på plats. Och det beror på hur den här covid-situationen utvecklar sig. Kommer vi säkerställa att vi blandar så att vi får både digitala träffar men även också fysiska träffar. Ja, anmälan. Vi ser gärna att ni går in och anmäler er till den här utbildningen. Och vi hoppas och tror att så många som möjligt vill vara med. Sen när det gäller frågor om hur, vad är det för något som kommer att avhandlas, så kommer vi att lägga ut så mycket som möjligt i själva inloggningsvin på ert eget konto i mativärmland.se. Ja, jag vill i alla fall från vår sida tacka för det här. Tacka för möjligheten att få träffa allihopa. Och även ett stort tack till regionen och Länsstyrelsen i Värmland för att vi får vara del av det här spännande som håller på att hända här i Värmland. Och vi hoppas i alla fall att så många som möjligt är med och att verkligen träffa alla i person. Och försöka hjälpa så många som möjligt. För det är precis det vi vill göra egentligen. Det är ju att så många som möjligt av er växer. Så att ni också blir ett framgångssaga helt enkelt. Som vi kan berätta för andra. Bra. Så, stort tack. Ja. Kan jag fylla på lite grann? Vi förstod att det var mycket tekniska problem under tiden jag pratade. Det var något strul med nätet just då. Så vi kommer se till att den inspelning som läggs upp imorgon, den kommer då ha bra ljud och ha bra kvalitet. Så att vi får ursäkta för de tekniska problemen. Men det ska vi lösa. Tack för att ni påpekade det. Mm. Men vi hoppas att få träffa er igen och kanske ännu fler. Mm. Absolut. Så att gå in gärna och försök att boka upp er för den här utbildningen. Det här är en jättebra utbildning som Länsstyrelsen har sett till att ni får kostnadsfritt. Och ja, vi vill gärna att så många som möjligt av er utvecklar era affärsverksamhet, men också växer helt enkelt både för regionens skull men också för hela Matvärmland i stort. Så i alla fall med de orden så vill jag tacka så hemskt mycket, och ifall det är någon som vill tillägga någonting från regionen så får ni gärna göra det om ni vill. Ja, hej allesammans. Tack
för idag vill jag säga. Jag heter Anneli Alstrind. Jag jobbar på Länsstyrelsen Värmland. Och vi är ett gäng på Länsstyrelsen. Vi är tre personer som jobbar med att försöka landa ner den nationella livsmedelsstrategin på regional nivå. Och det här är ju första insatsen av en rad insatser, hoppas vi i alla fall. Och det här är resultatet av ett intensivt arbete som har pågått under året. Så det känns ju extra roligt idag för att vara med här nu. Jag tycker att det här är ett väldigt spännande koncept. Det är ett väldigt coronaanpassat koncept. Och jag hoppas att ni som deltar här idag har möjlighet att hänga med på hela den här tillväxtresan. För jag tror att det kommer att bli en ganska lärorik resa. Det jag tänkte, Noel, de här, ni kommer ju spela in alla de här stegen vad jag förstår. Så att alla har möjlighet att ta del av detta i efterhand, va? Det kan vara bra för er. Ja, det kan vara bra att veta om man inte har möjlighet just vid det tillfället. Så kan man fortfarande delta i den här tillväxtresan men ta det i egen takt. Mm. Ja, jag tycker att det här ska bli jättespännande. Ja, ja men strålande. Men då får vi tacka för oss i alla fall och tack så hemskt mycket allihopa. Och har ni frågor så får ni gärna fortsätta och skicka in dessa efter det här. Vi kommer försöka svara på så många som möjligt och skicka dem gärna till våran e-post på info@matiwermland.se. Så försöker vi svara så gott det går. Men det kan ta upp till ett par dagar tills ni får svar på samtliga frågor. Så ett stort tack och tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Mm-hmm.